god damn. Han sa det att 35 är infekterade och det var det så farligt. Hallå? Ja. Hold up. Wait a minute. Something ain't right. Som hittar de här saker. Ja, men jag har ju som, ska vi säga, batteri. Det ringer väl. Det är diesel här, vad fan. Det måste ju vara något fel på det. Bil, eller? Soppa har han. Men startar velan inte. Sparkplugg eller... Ja. Ja, då är det bara månader tändstift. Om inte motorn är röd. Bara titta på motorn tror jag. Typ sådär. Så då tändstiftet är ruined out. Nej, det är inget tändstift igen. Man måste öppna för fan. Ja. Man måste ju öppna huden för att kolla det. Det måste man. Det är ganska verkligt faktiskt. Nej, vi sitter i kö. Här har jag. Nej, jag spelar. Jag hittar BMW i skogen. 50 spänn kostar alltså, typ. Var ligger dollarn i? Ja, dollar. Är 10 eller? Ja. 15 USD. 31 dollar. Oj. Oj. Priority queue. Wow! Alltså, jag är fan halvsugen på att skaffa det. Ja, vad fan, det är ju löjligt. Det blir jättekul. Nej, men det hypar ju lite grann också. Jag menar, det du kan få, det vill du ha. Jo, går du framåt här? Nu borde du vara inne snart. Nej! 5 minutes later. Men... Nu tycker jag på play. Nu? Då trycker jag... Jag tror att... Nu. Lite för tidigt, tror jag. Mm. Ja, han är fortfarande bara 21 jämt. Because it's unreachable. Jag får already connected to you, sir. Please wait, ja. Okay? Ja. Oh, 64Q. 22. Vad fan? Är det någon som har köpt priority, eller? Under tiden jag pratar bara, nej, det är inte värt det. Bara, oj, men jag är inne. Men vad säger ni? Ska du spela på den så över ett tag till? Ja, 20. Hur går det för er?
Ja, 54. Sitter jag med priority killarna här nu då, eller? Mm. Ja, jag är inte inne än, eller? Nej. Jag kan inte hoppa före priority kön. Jaha, du sitter i kö. Kolla vad fort det går nu. Mm-hmm. Nu börjar han backa snart. Nu börjar folk trycka priority snart. 4. 9, 37. 3. Ja, fan, hinner ju köpa det här innan dess. Du fuskar inte och köper massa sån skit. Jo, men det kanske bara... Nej, det kan du inte göra. Men bara så jag kan komma för allihop så jag kan gå in och spela. Ja, jag är här. Nej, Nisse. Du säger ju inte så mycket. Ska du spela, Nisse, eller? Nej, men jag pluggar. Jag hoppas skriva. Ja, du är intresserad. Jag är klar först på fredag. Men sen kom du och gamade dig i hela tiden. Vars är vi? Ja, vi är bredvid här. Vi är här. Ja, det var Koslovka. Eller? Ja, men det blir det. Ja. Skit, jag har inte skit att lämna. Ja, men du, då fixar det en gång. Oh, jävlar! De skjuter på mig! Fan, så jag har inte dig med. Kom inte hit. Nej, jag kommer inte till dig heller. Vänta, jag kommer. Ska du klart med en? En. Ja, en. Kom. Aj! Aj! Fan, action är den som står. Aj, han sköt mig! Aj! Ser han inte? Ja, han kom efter mig. Aj! Fan, ingen efter dig. Åh, där. Han är död. Ja, bra, tack. Jävla asshole. Ja, men jag höll ju i en för fan väska så jag kunde inte försvara mig. Sitt inte mitt på vägen. Nej, jag vet. Jävla action direkt från start. Va? Men så vi drar ner till kusten och letar kodlockarna. Jag tänkte nästan det. Nu är vi bara lazy. Jag vill bara hitta ett litet kodlock. Nej, jag är nöjd. Nej, du skojar. Jag har hittat kodlock. Är det så? Sant, är det? Ja. Spränga lås. Inte första huset, men det är nästan första huset. Spränga lås. Men det är det skrivet. Vi har sökt i flera veckor. Stäng. Bra. Ute box of nails. Nu är de ute på sen. Ja, men jag kommer här. Jag kommer. Ja, men du kan ju inte springa in här. Okej, så mycket. Nej. Nej, men jag kom ju och vill du galen döda lite grann. Får du rätt fram dem. Lite höger. Så, rätt fram. Rätt. Spring bara. Ja, du ser. Kryp fram. Kryp fram. Jag kröp fram, men någon sköt mig från långt håll. Nej, han sitter utanför huset. Ja. Vad är nu någon annan som skjut? Det är nog bara kriget med det. Vart fan? Det var en så jävla rolig tick. Nej, vad fan, där är din spelare. Sätt mig. Vem är han att titta på? Vem är han att titta på? Rutan. Nej, men jag tyckte du skulle döda han, inte bara. Men han står ju inte still. Skjuta på. Men skjuta han då. Men han har säkert bättre buss än vad jag har. Han är helt på den där. Han säger till någon som vill vara. Aj, jävlar! Någon annan har sett mig. Aj. Du får inte spänga ifrån. Aj, jag är död. Fan, åh. Jag tror de håller på att rejda någon. Fan, jag har ju sparkplagg. Jaja. 15, 14, 15 igen. Du är förbannad. Jag är på 5. Mm. Känns som, det är så jävla prioriterad. Jag var på 13, nu är jag på 16. Det går uppåt nu. 17, 18. Jag var helt enkelt snabbare än den där.
Det borde börja vara inne nu. Ja, två. Mm. Ett. Det var nog bara att jag lyckades pricka. Noll. Joina, exakt. Ja, precis. Kul att du är ja, det är jag som skjut. Det kom en idiot, sprang på mig. Han är död. Oj, jag är död. Han var inte ensam. Nej, han dog. Nej, jag är död. Jag hann bara komma till staketet vid huset. De har nog folk runt omkring. Ja. Ja, men vi... Jag provar fram sig där trädet. Ja, vi hänger på. Inget. Nej, bilen är borta. Fan. Nu kommer en helikopter. Jag kanske kan backa lite försiktigt. Nej, det är jag på. Kommer hit eller flyga ner? Ja, jag tror han kan se mig. Vänta, öppna någon, ja. Jag ser du koppen, landa han eller? Nej, det vet jag. Alltså den här helikoppen måste ju se mig. Jag vet inte, måste han flyga vidare? Han landar inte. Ja, jo, nej. Vi försöker vara lite sneaky och stå still. Han laddar, han käkar. Han är död. Jag hörde sniperskott. Ja, jag vet inte varför. Och jag blöder som en gris. Ja. Jag vet inte vart skottet kommer ifrån. Nej, ingen aning. Nej, någon är inne. Kommer in! Jag är död. Jag går. Ja, men du, vi tackar på idag. Ja, men du, vi gör det. Tack. Man kan inte vinna alla. Nej, men vad fan, hur skulle det vara?